Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller ska vi säga provsmakning, provsmakning? För det är faktiskt det vi gör här. Ja. Ja. Ja, 7,2-an. Den är då tillverkad i Sverige i Vimmerby kommun av Åbro bryggeri. Pris på Systembolaget 15,90 för 500 ml. Det är då 31,80. Men som ni ser, det här är ju ingen halvliters burk. För den här är köpt på Kalles i Burg. För 4,79 för 330 ml då. Så då blir det ett literpris på 14,40. Och jag visste faktiskt inte om att den här fanns på Systembolaget förrän du sa det. Mm, precis. Ja, jag har varit riktigt förvånad. Jag tänkte, då ska vi ha så roligt verkligen? Ja, det verkar inte bättre. Det är tydligt det. Jag trodde faktiskt inte det. Så, och i Tyskland så finns den inte på Border Shoppen. Den finns inte på Nielsen Discount. Den finns på Kalles. Den finns inte på Aldi. Det är bara Kalles som jag hittar den på. Mm. Så ja, och den har en maltig smak med sötma av inslag av honung, apelsin och ljust bröd. Serveras vid cirka 8 grader som sällskapsdryck eller till rätter av fläsk, nöt eller lamm. Mm, gott. Gott? Ja, gott. Tycker du om lamm? Det är fläsk. Ja, jo, flinta stek är ju alltid men, gott. Men ja... Både flintastek och lamm är gott. Fast lamm är dock segt, men det är väldigt gott. Ja, ska man äta lamm så ska man gärna blanda med något annat. Mm. Typ 50% lamm och 50% älg. Och sen gör man en burgare. Det är typ som en pannbiff. Mm. Riktigt gott. Ja. Nu kommer jag från ämnet lite här. Men... Ja, men det gör ingenting. Det bjuder vi tittarna på. Ja, jo, vi bjuder på det. Så är det. Ja. Men ja, ska vi ta och göra unboxing på den här då? Ja, det tycker jag. Ja. Så får vi be om största möjliga tystnad. Så där fick vi lite musik också. Ja, det är bara att hälla upp. Jajamän. Oj, stopp, stanna. Inte mer. Väldigt vad det skummar åt mig. Jag fick inte hela burken ens. Det skummar mindre åt dig. Det tycker jag är skumt. Vill du veta ett knep? Ja. Om du ställer den här så här. Om du har glaset då ganska tomt. Ja. Synd att vi inte har tomt glas, för det hade jag kunnat visa. Men du viker glaset så. Sen lägger du bara ölburken så kommer den inte skumma över. Så går den längs med kanten sen. Okej, okay. Ja, det var något nytt. Visste ni om det? Kommentera gärna nedanför om ni visste det. Ja, faktiskt pappa lärt mig. Oj, jaha. Ja. Så kan det vara. Ja, vi luktar väl på den här då. Mm. Ja, förfärlig doft är det faktiskt, om jag får vara ärlig. Ja, alltså, den luktar väl ungefär som 5,2 eller? Ja, ungefär. Ja. 5,2 den smakade jag ju på Systembolaget för länge sedan, och den här 7,2 har jag totalt missat. Jag har väl varit på Systembolaget där de inte har haft den. Och sen när jag kom då till Kalles i Burg och de hade den här 7,2, så tänkte jag, ja, men då lär man ju testa den. Mm. Och tänkte ju, den finns ju inte på något Systembolag, men tydligen så gjorde den det. Mm. Ja, ibland ska man bli positivt överraskad eller vad man ska säga. Ja, men det brukar vara så. Ja. Ja, vi säger väl skål då. Skål! Mm. Fin och len i smaken. Mm. Jag håller inte riktigt med dig där alltså. Nej. Alltså man känner ju att det är en starkare öl. Ja, det är klart man gör. Ja, men det behöver inte vara så klart egentligen. Nej, det har du rätt i. Smakar man en öl som de har jäst upp till 7,2%, då känner man inte att den smakar 7,2%. Sant. Men den här smakar typ 7,2%. Mm. Men den smakar inte som... Ja, nu kommer jag inte ihåg vad de heter. Men
Åbro 7,5 eller något sånt där. Åbro 7,3 är min favoritöl. Ja, alltså de smakar ju mer sprit. Mm-hmm. Det är mumsfilvapa. Ja, det tycker inte jag. Alltså jag tycker om öl som de har jäst fram alkoholhalten och inte tillsatt Förstår. Sprit för att få upp procenten. Ja, förstår. Ja. För då smakar det riktig öl. Det ska inte smaka sprit så att säga. Men den här är fortfarande väldigt mild om man säger så. Om man jämför med Åbrons. Ja. Där. Så ja. Ja, den här är ju också från Åbro bryggeri. Så det är ju lite lustigt då att den här smakar mindre. Den har alltså en mindre spritig smak än Åbros 7,5. Nej, var det 7,5? Ja. 7,3. 7,3, ja. Den har en spritigare smak tycker jag i alla fall. Ja, klunkar några sådana så är man bra på arsle sen. Ja, jo, det är man säkert på den här och det skiljer inte så mycket. Men den här, jag skulle ju föredra den här alla dagar i veckan. Ja. Men det är jag. Mm. Jag vet inte om jag aldrig kan ha föredragit den här faktiskt. Nej. Nej. Jag har ju min favorit på 7,3. Ja, jo. Det är Åbro. Varför vet jag inte, men det är väl för att jag tycker att smaken är god. Ja. Ja, med risk för att vara tjatig till er tittare så det enda jag tänker på är H.C. Andersen. Det är alltid den som återkommer. För den smakar liksom så lite alkohol och ändå var den så hög procent. Du menar 10% med H.C. Andersen? Ja, var den på 10 den kanske? Ja, jag tror det. Ja, 9 eller 10 var den i alla fall. Ja, den var ju god faktiskt. Ja, den smakar ju liksom som en typ en 4,2 eller något liknande. Mm, 4,9 faktiskt. Ja. Ja, någonstans där. Ja. Men ja... Ja, vi tar väl en till skål tycker jag. Ja, jo, men det gör vi. Skål. Skål. Ja, helt okej. Okay. Om vi skulle sätta ett betyg 1-10. För att vara 5,2-ans 7,2 så är den faktiskt en stark sexa. Ja, då får jag nog faktiskt härma dig. Jaha. Ja, jag ligger där också så det är en stark sexa säger jag. För att vara samma producent som har gjort 5,2-an så är den här gudomligt mycket godare. Jag klarar inte av att dricka 5,2-an. Ja, det var ju lite spännande. Mm, jag tycker den smakar vedervärdigt. Okej. Okay. Den är inte ens värd pengar. Okej. Okay. Jag dricker hellre vatten. Ja, det vore ju roligt att höra vad ni tittare tycker. Absolut. Är 5,2-an bättre eller 7,2-an bättre? Vilken föredrar ni? Mm. Det vore riktigt kul att veta. Ja, det hade det. Faktiskt. Ja. Så, ja. Men det var väl egentligen allt då? Ja, det var allt för den här gången. Ja. Mm. Kul att ni tittade och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och trevlig helg på er och varmt välkomna tillbaka. Skål! Skål!